Staden du grundade är inte klar än. Du har bara visat mig en handfull skisser. Men den ska ha många öppna platser. De hemlösa får altanerna med kvällssol. Och älvor ska stiga på bussen, blanda sig med levande och döda. Trafiken ska stanna när kärleken går rakt ut i gatan. Ingen ska längre behöva trängas med ansikten rynkiga av åsikter och sjuka tankar. Och det finns mycket kvar som måste göras och hinnas med. Allt är inte bestämt, men nätterna ska sitta vid ljusa bord. Och det blir helt och hållet din stad. Den har din ögonfärg, ditt sätt att gå.